Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag inte har gjort på jättelänge. Det här är nämligen några av mina mest omköpta smink- och hudvårdsprodukter. Och jag har gjort flera såna här videor på min YouTube-kanal tidigare. De brukar alltid vara väldigt omtyckta. Det här är alltså produkter som jag av någon anledning verkligen tycker om eller verkligen tycker funkar för mig och därför köper om och om igen. Alla de här produkterna framför mig, jag ska bara dubbelkolla så att jag inte ljuger, nej, har jag köpt minst 3 gånger. Eller typ såhär fot, eller alltså jag kan ha fått pressprov först och sen köpt en ny eller, ja men du vet så. Men 3 gånger minst har jag alltså haft de här i min kollektion, många av dem mycket mycket mer än så. Det är lite hudvård, det är lite smink, det är lite accessoar, det är lite allt möjligt. Och jag älskar den här typen av videor, så det här är några av mina mest använda produkter. Är det mina enda favoriter? Absolut inte. Och vill ni ha en video som jag har tidigare på kanalen där jag pratar om mina absoluta favoritprodukter i varje kategori, så gör jag det. Och tidigare på kanalen har jag gjort en high end och en budgetvariant. Vill ni ha det fortfarande i så fall? Eller vill ni ha, om ni fattar, skriv allting här nedanför så lovar jag att göra det. Men det här är alltså mest omköpta produkter. Några av de här produkterna kanske också har varit med tidigare, jag vet inte, men let's go. Jag börjar med, ja, vad ska jag börja med? Jag börjar med den här tror jag. Det här är, Budgie är ju ett av Kix och Åhléns etc. egna märken. Och det är ett skandinaviskt K-beauty märke kan man säga. Det är väldigt K-beauty inspirerat. Och det här är deras Prep Talk Smoothing Centella Pre Makeup Face Mask. En av mina absoluta dödsfavoriter preppingprodukt innan, den här börjar ta slut, innan smink. Och jag tror att det här är 3:e eller 4:e kanske som jag har köpt, och jag har tyvärr dåliga nyheter och det, den har inte utgått. Men den finns inte att köpa just nu, och det är för att de håller på att göra om förpackningarna, och jag hoppas för att de inte gör om produkten. Jag blir så arg, och det är så många mer än mig som det här är en favorit för. Ni vet bra, Felicia, min friend, och Johanna Jonsson älskar den här. Alltså jag kan säkert ramla upp massa människor, men den här är så omtyckt. Och den är så bra, både som primer, som en jättefuktbomb, som dagkräm, alltså som allting. Om jag typ bara får välja en enda hudvårdsprodukt som är liksom i samband med smink, eller vad man ska säga, då hade jag valt den här, för den är så fantastisk. Så jag älskar den här på alla sätt och vis. Lugnande, återfuktande, snäll på huden. Sitter fint under alla foundations, alla baser, alla primers. Alltså den är really good. Så du kan använda den på många olika sätt. That's a favorite. Den kommer tillbaka, men tyvärr så tror jag att det skulle vara efter sommaren. I'm super sorry to tell you. Jag får jättemycket frågor om, vad är dina favoritfoundations? Och ni vet att jag testar otroligt mycket foundations. Just nu så är ju den här, det är den jag har på mig på ansiktet nu med. Allt annat smink är för övrigt Summer Act från Beauty Act, deras sommarkollektion. Och den finns på min YouTube-kanal uppe redan. Men basen som jag har på mig är NARS Light Reflecting Foundation. Jag kan typ inte stoppa ner den här just nu, den är så bra. Men, mina två mest köpta foundations punkt slut är de här då. Urban Decay Stay Naked Foundation och Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation. Just de här jag framför är 2011 och 2101. Den här är lite för mörk för mig nu, jag brukar blanda med en annan. Och 2011 är nog ungefär vad jag är nu, skulle jag säga. Det här är för långvarigt, hållbart, lite mattare, den är inte matt men lite mattare. I resultat så är det här min absoluta favorit foundation of all time. Det här är liksom min, den här kommer jag antagligen ha på mig dagen jag gifter mig. Det här är liksom the true ride or die. Och Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation är ju liksom, alltså jag vet inte ens hur jag ska liksom beskriva den. Den är allting jag vill ha i en foundation. Mediumtäckande, lystgivande, sitter bra, har superfin lyster utan att bli oljig. Jag älskar allting med den förutom pumpen. Pumpen är fruktansvärd, jag trodde de skulle ha bytt ut över det här laget. Men det har de inte gjort, för jag köpte en ny färg som jag inte öppnat än. För att min ljusare färg av den här som jag blandade då 210 med, den är slut. Så jag behövde köpa en ny, och då köpte jag den som jag faktiskt drog kommer matcha. För jag har haft lite svårt att färgmatcha den här. Den här däremot är jättelätt att färgmatcha. Kall, varm, neutrala undertoner, finns från superblek till supermörk. Och väldigt lätt att identifiera sin färg. Inte Anastasia, de är lite rörigare i färgerna. Men det här är verkligen mina två mest omköpta foundations. Jämt när jag får frågan, trots att jag har sagt samma sak i minst 2 år, kanske ännu längre, nej 3 år, det måste vara längre än 2 år alltså. Om ni tittar på mina såna här videor, du vet, om jag bara får behålla en tag och sånt, då har de här varit med länge alltså.
Jag har älskat Anastasia sedan dagen den släpptes. Och det måste vara mer än 2 år sedan. Så att jag har köpt minst 4 av varje. Antagligen många fler. Och ganska många fler av Anastasia faktiskt. För jag har köpt ganska mycket färger och blandat och donat och så. Men alltså jag älskar dessa 2. Och får jag bara välja så är det de här 2 som gäller. Och det gäller fortfarande. Trots att det har gått så lång tid. Alltså när jag började älska de här. Men I love them alltså. De är för bra. De är för bra. Så är det. Och det finns jättemånga videor där jag pratar om det. Om ni vill veta mer tankar om dem. Vi kan ju ta en liten miscellaneous. Deodoranten som jag exklusivt använder. Bara för det så skulle jag säga att jag testar någonting. Jag testar Lövengrips alla deodoranter just nu. Men annars har jag bara använt den här sedan jag hittade den på Ullared. Kanske för 2... Du vet, tidsrymd, du vet. Det skulle kunna vara saker som jag pratade om. Det skulle kunna vara förra veckan eller 13 år sedan. Vet. Jag har ingen tidsuppfattning. Men jag vet ju hur många jag har gått igenom liksom. Det här är liksom, jag har typ 4 i skåpet. Det är så här, jag skulle aldrig leva en dag utan den här. Det är en krämdeo som man snurrar upp lite här då. Och så kommer det upp och så inga fläckar på kläderna. Jag upplever inga fläckar på kläderna. God doft men ganska mild. Återfukta nästan armhålan. Jag som har eksem, det är ingen irritation, ingenting. Och jag har haft jättemycket problem med deodorant. Det finns också videor om det på min YouTube-kanal sen väldigt länge tillbaka. Jag får väldigt lätt ont i mina armhålor. Ingenting med den här, jag älskar den. Och den fortsätter att funka. Den håller mig inte riktigt torr. Inte i alla fall när det är sommar. Men tillräckligt mycket att jag inte blir blöt. Och fan, det är bara svett. Men jag doftar ingenting. Eller alltså, jo jag doftar av den här, men jag luktar inte illa på armarna. I love it. Jag har faktiskt en läppprodukt. För att det här var 3:e gången. Eller 4:e. För att jag tror att jag en gång, precis när jag hade köpt den här första gången, slarvade bort en och därför köpte en ny. Men då var den inte slut. Förstår du vad jag menar? Jag tror så att det här är 3:e eller 4:e. Och nu har de då bytt förpackning. Det här är Beauty Acts Satin Lipstick i färgen Instant Bare. Det här är liksom, de har precis bytt förpackningar på de här. Så den här är precis ny eller bara några veckor gammal. Älskar den här. Jag har swatchat förresten. För jag fick alla de här ifrån Beauty Act. Och jag har swatchat på alla de här färgerna på min Instagram. Om ni vill se alla färgerna. Men det här är liksom min perfekta. Jag skulle inte kalla det nude riktigt. För att den är ju mer rosa. Men den är bara så jävla bra. Jag kan inte. Nej. Jag kan inte. Det här är mitt. Säger jag det nu så har vi det sagt. Det här är mitt favoritläppstift genom tiderna, punkt slut. I went there. Det betyder inte att jag älskar jättemycket andra läppstift för övrigt, vill jag verkligen säga. Men den här är bara så jävla, den här är min perfektion. Vi kan ta på lite trots att jag har något annat på läpparna nu. I och för sig så det som jag hade på läpparna nu var väldigt likt den här, men alltså den här är bara, den här är allt som jag vill ha. Krämig och återfuktande, pigmenterad men inte för pigmenterad. Men ändå så pass pigmenterad att den ändå ger mycket färg. Ja men alltså, jag älskar allting med den här. Och den dagen Beauty Act tar bort den här, då kommer jag att bränna upp kontoret kanske. Eller kanske, jag vet inte, gråta i skogen. Jag ska komma på en riktigt bra hotplan oavsett. För att it's not gonna happen. Jag grät en stund i höstas när de började rea ut de runda förpackningarna. För då visste jag att något var jävligt lurt. Men som tur är får jag den tillbaka i fyrkantig förpackning. Älskade vän. Såg ni vad det där var? Han ni ser det? Om någon någonsin har undrat liksom. Hur går det Maggisen? Det går sådär. Nu åkte ju då locket åt fanders. Men det här är Milk Makeups Hydra Grip. Och det här är, ja, ta mig gift på det också då. Det här är min favoritprimer som jag någonsin har testat. Det är den bästa jag någonsin har testat. Det är den jag helst använder. This is the best. Ja, så är det med det. Jag vet inte vad jag ska svara. Det här är liksom en väldigt gelig, klibbig, klabbig, återfuktande grej. Nyckeln till att få den här att funka, det är att man inte gör som jag gör nu och masserar ner den i huden. Utan du lägger bara ut den i ansiktet där du ska ha den. Alltså du tänker att du har den i fräsch där. Och så gör du liksom så här. Där du ska ha den. Inget mer. Inte jobba in den ingenting. Utan den ska liksom nästan ligga nere på uppe på huden. Och sen så tycker jag det bästa är att spraya med en mist så att det blir riktigt kladdig.
Och sen bara sitter allt uppe på som en jävla dröm. Jag älskar Milks Hydro Grip. Det är Milks bästa produkt. Det är min favoritprimer. Den är ganska ny. Nyare än många av de här produkterna. De flesta av de här produkterna har varit med väldigt, väldigt många år. Men. Ja. Alltså. It is the best. Jag tänker inte argumentera för det. Den greppar allt smink bättre. Den gör att mitt smink inte bara håller bättre utan också ser bättre ut. Och jag älskar allting med den. Den säljs i en sån här jumbo-storlek just nu. Jag tror jag ska köpa en sån. Och ha här vid sminkbordet. Så ska jag ha den här när jag åker någonstans. It is lovely. Paula's Choice Hydrating Treatment Mask. Får jag ju då prata i kombination med Paula's Choice BHA 2%. Två utav mina mest omköpta och använda hudvårdsprodukter genom tiderna. Exfolierar, återfuktar och bygger upp hudbarriären. Isär är de jättebra, ihop är det en jävla dröm. Det finns ingenting liksom som funkar så bra på min hud och bara fixar alla problem. Det spelar ingen roll om jag har blämmor, om jag är torr, om så. Enda gången jag inte använder dem är om mina eksem är helt urballade. För att jag upplever att Paula's Choice är en ganska rivig exfoliering. Och om ni använder den för första gången, kanske inte börja varje dag, utan kör någon dag i veckan liksom, någon kväll i veckan. Svinfina, alltså den här kombinationen är allt för min hud. Och som ni ser kanske, eller jag hoppas att ni ser, den här är liksom... Oh, den här är... Upp! Den här är liksom snart slut. Och den här... Nu tappade jag lite här, vi smörjer väl in lite här då. Jag hoppas, när jag har inte tittat nu den här sekunden som jag spelar in den här videon. Jag ska gå och göra det efter datorn, eller på datorn efter den här videon. Men... den är alltid slutsåld typ. Och jag tror att det är för att vi är ganska många som raver om den här ganska mycket. Paula's Choice BHA är ju liksom, har du blipor, textur, all typ utav liksom så. Alltså den bara trollar bort allting. Alltså jag älskar den här, orenheter, svarta pormaskar, vita pormaskar, klagade porer. Det kanske är samma sak. Kommer jag på nu. Älskar de här i alla fall. Bästa hudvårdsduon ever. Would recommend, och jag har alltid dem i mitt badrumsskåp. Vet inte hur många gånger jag köpt om dem. Många. Jag ska kolla på min Skin City historik och återkomma till det. Kom ihåg att jag länkar alla produkter jag pratar om ner i min beskrivning. Det här vill jag prata om för att det här är så roligt. Det här är en asstor storlek, men jag hade den hemma nu innan det kom. Det här märket har kommit till Sverige precis. Och det är därför specifikt som jag vill ta. Det var faktiskt den här. Tack vare den här som jag kom på videoidén idag. Det här är Vanilla & Co. som är ett koreanskt märke. Deras Clean It Zero. Och har ni hängt med på min kanal, de första 1000 som var här, kanske 2-3 tusen, så vet ni att jag har använt dem här i, den här i 5 plus år. Jag har haft kompisar importera den. Jag har liksom, alltså jag har gjort allting för att ha den här hemma. Det här är en, ett rengöringsbalm. Nu är den här då, jag har öppnat den här relativt nyligen. Det här är ett rengöringsbalm som är mer som en sorbet. Om ni någon gång, nu pratar inte jag om både shop på min kanal längre, det har ni märkt kanske, jag har pratat om det förut. Men om ni någon gång har använt kamomillsmöret ifrån The Body Shop, eller vad finns det mer för rengöringar som är sådär riktigt sorbiga. Men det är i alla fall samma princip. Lämnar ingen superoljig yta efter sig och är väldigt trevlig. Älskar den här. Den är helt fantastisk. Ta bort all typ av smink, solskydd, vattenfast, you name it, you will love it. Alltså den är så bra. Och nu då så har den här kommit till Sverige. Det var det jag skulle komma till. Och de finns på Lyko. Jag fick ett, vad ska man säga, ett kit utav dem typ nu när de kom till Sverige. Med alla deras färger av rengöringsbalm. Så jag håller på att testa de olika. Men den rosa är originalet och det är den som jag har använt väldigt mycket. Just nu håller jag på att testa den gula väldigt mycket, den är jättetrevlig. Något fetare upplever jag den som, men jag vet inte om det är för att den heter typ så här revitalizing eller någonting heter den, så att den ska vara liksom lite mer för torr eller känslig hud. I love it. Doften är ganska stark. Kan vara bra att veta för er. Jag är ju inte så jättekinkig när det kommer till sånt, men jag vet att det är många av er som är. Svintrevlig i alla fall, jättebra rengöringsbalm om ni vill börja någonstans. Superdunder favorit som jag har varit superlänge. Det här har jag liksom kommit tillbaka till. Det här är en av mina mest använda produkter som makeupartist. Men den här är jag helt tillbaka till. Det här är typ det enda tror jag som kan konkurrera med Budgies Prep Talk överhuvudtaget. För konceptet är lite detsamma. Nej men lille bubsen, det var det hon. Det här är i alla fall Embrolisse Late Cream Concentrate. Och för er som har hängt på någon typ av, oj då.
Den här förpackningen är inte Amazeballs, men för er som någonsin har hängt på en makeupartistkanal eller någonting sånt, alltså sett makeupartist jobba, så har ni garanterat sett den här. Det här är lite likt konceptet på Prep Talk. Det är alltså ett franskt märke som har släppt en multiprodukt som är som en primer, som en dagkräm, som en mask. Man kan använda den på naglar, torra läppar, you name it. Och det här är liksom the OG primer. I tiotals år på riktigt så var det här alla makeupartister typ använde istället för en primer. Innan primer var en grej för att preppa huden ordentligt. Den är ganska fet, det finns lättare varianter. Men jag är verkligen tillbaka på den här. Av en slump så hittade jag en oöppnad förpackning när jag... Kan det ha varit... Nej, det är längre sen än när vi skulle flytta liksom, eller när jag började plocka ner lägenheten. Det måste ha varit i någon av mina rens, liksom. Jag rensade som satan i typ januari liksom. Och sen jättekort därefter så såg jag att en release nu finns att köpa. Jag tror att det var på Lyko, eller alltså jag såg det på någon av webbkopparna. Jag kommer länka den nedanför. Och det här är liksom en så jävla dunderprodukt, så jävla roligt. Förr fick man alltid importera den här också. I och för sig lättare att få tag i eftersom fransmärke. Och gick att få tag i på många europeiska shoppar. Men it's a struggle. Och den här har jag använt, alltså jag har säkert köpt 10, jag vet inte om det räcker, 15 sådana här kanske, så i mitt makeupartist-kit till mig själv, till vänner. Alltså det här är liksom, det här livet. Så har ni en torrare hudtyp eller en normal hudtyp som ofta blir typ kakig eller torrfläckar eller så, this is it. Använd lite som en primer. Låt den sjunka in ordentligt också. Man kan också blanda ihop den med, alltså den går att använda till så mycket, men den går också att blanda ihop jättefint med många foundations. Vattenbaserade sådana tycker jag funkar bäst, men alla kanske inte kommer att hålla med. Och göra jättefina BB creams. Verkligen. Behöver jag prata om kombuchan? Det här är alltså vegan kombucha tea essence från mitt, ett av mina favorit hudvårdsmärken, Dr. Circle. Och det är alltså en barriärstärkande, återfuktande, superlystergivande, gosig, fantastisk toner eller essence. Nej, det är inte en toner, det är en essence som många blandar ihop med toner, och jag inklusive. Och det är helt enkelt, den är delad nu som ni ser, man skakar den. Det blir den här fantastiskt mjölkiga konsistensen som du då klappar in i huden efter ditt ansiktsvatten eller efter att du har rengjort ansiktet. Det ger ett lager av fantastisk återfuktning som ni aldrig har varit med om. Och den här lilla busen kan man klappa in i flera lager. Är du väldigt torr, klappa in och sen låt sitta bara här några sekunder. 30 sekunder säger vi, och sen och du kan göra upp till typ 5 lager och du kommer få sjuk återfuktning. Om ni har skadat er i solen, om ni är ute och reser, whatever. Svin är bra att bygga upp och stärka din hud med, och jätteåterfuktande. Den här kom hem på posten idag, därför tänkte jag att jag skulle prata om den. Ingen hemlighet att mitt mest använda solskydd genom tiderna är La Roche-Posay's SPF 50. Och det här är alltså deras fluid. Och de har bytt, jag tror att det är jätteviktigt att säga det, både för er som har gillat den och för er som inte har gillat den tidigare. De har ett nytt UV-skydd i La Roche-Posay's fluid nu för tiden. Och den heter då UV-mune. Så säger man inte, because it's French, men ni fattar, det är det jag menar. Immune, bla bla bla. Och det gör att den här är lite annorlunda. Jag skulle säga, om det nu ens är möjligt, att jag gillar den nya varianten ännu mer. Den har jag gått igenom en hel flaska nu och testat ordentligt. Därav beställt den ny precis. Älskar. Det här är fortfarande det bästa solskyddet på marknaden tycker jag. Och då har jag hittat några riktigt härliga nya favoriter i mitt solskyddstest på Instagram i år. Men det här är, this is where it's at. Alltså jag vet inte hur många sådana här jag har köpt. Alltså när våren kommer egentligen så brukar jag beställa hem typ så här, jag vet inte, 15 stycken och bara så här, den säljer alltid slut. Jag tänker inte gå en sommardag utan den här. Och den är verkligen så himla bra. Jag lägger den i kartongen igen för jag tror att jag kanske har typ en användning kvar av den andra jag hade öppen. Samma sak här, i samma paket så kom den här. Det här är Duos gröna fransling. Säger igen, kommer alltid säga det. Det här är liksom mitt, det enda franslimmet jag direkt använder. Det är latexfritt, det är jättesnällt, torkar jättefort, jättelätt att använda. Jag gillar hela den här, jag kan ju ta, ni ser här, jag har några stycken till. Jag behöver inte bryta den här. Men ni ser här är jag liksom två öppnade. Och det här är liksom en liten wand här på, den är bara helt fantastisk att jobba med. Det är den här jag har i mitt makeupartist frilanskit, när jag frilansade, jag inte gör just nu. Och till mig själv, det är det bästa ever.
Och idag faktiskt så har jag beställt en sån. Och därför får den vara med i den här videon. För det är tredje gången som jag köper den bästa neutrala paletten på marknaden. Anastasia Soft Glam. Det här är alltså min gamla, eller vad man ska säga. Och anledningen till varför jag köper en ny nu, det är för att den här börjar bli gammal. Och jag börjar märka det framförallt på skimrarna, att de smular lite mer än vanligt. När Soft Glam kom, så för det första har jag köpt den till mitt makeup artist kit som tekniskt sett fortfarande ligger där, men det är gammalt så att det ska inte användas. Men jag har den där. Jag har också köpt den till mig själv när den släpptes. Använde som fan, pan i alla. Liksom, wow, så mycket använd. Köpte en ny, det är den här. Och nu har jag då också köpt en ny efter den här. Jag går inte igenom så mycket ögonskuggor som ni vet, för att jag gör det jag gör. Jag testar väldigt mycket nya ögonskuggor. Men det här är livet. Alltså den här är den bästa neutrala paletten. Och jag skulle slåss för det. Alltså jag skulle slåss för min sak. Perfekt liksom, ända från den svarta till ljusbrunt. Vi har också lite kallt. Jättefina skimmer. Alltså, I cannot. Jag älskar den här. And I will never. Alltså jag har aldrig slutat älska den efter att den här kom. Och det säger en del. Den sista grejen som vi ska prata i den här väldigt långa videon, det är faktiskt Sensai's löspuder. Det här är deras Sensai's löspuder. Och det här är deras nya förpackning. Jag har pratat om den här också. Det är det första riktigt dyra löspudret jag någonsin testade. Jag har haft den i mitt makeup artist kit. Jag har pratat om den flera gånger genom åren. Och det här är då sedan de gjorde om sin förpackning. Det är inte så länge sedan som jag köpte mig en ny förpackning. Helt jävla amazeballs. Också jättedyrt, men det är också 20 gram i den här, vilket betyder att den här kommer räcka svin länge. Så om du är en person som pudrar dig varje dag och använder samma produkt varje dag, då är det ett sånt här puder du ska köpa. Jag förstår att det inte är rimligt när man har 15 puder och testa lite olika, men om du är en person som vill ha ett bra puder till ett bra pris som du använder varje dag tills det är slut och sen köper ett nytt, this is it. För att om du slår ut 20 gram mot andra gram på löspuder på marknaden, då är det här inte dyrt längre. Eller, dyrt är ju relativt, men det är väldigt, väldigt mer prisvärt än vad man tror. Och det här är ett jättebra puder. Perfekt på både normala, torra, oljiga. Svintrevligt, fint millat, älskar förpackningen, den har en jättefin sifter här i. Jag älskar allting med den här och den är verkligen värd varenda krona. Och det säger inte jag jätteofta om produkter från Sensai, men de har några liksom som är så här riktigt bra. Och det var det från den här videon. Jag hade kunnat göra jättemycket längre videor, men jag hoppas att ni har gillat den här i alla fall. Hoppas att ni är sugna på någon av produkterna kanske, eller kanske ni inte är, ni kanske bara vill se min roliga åsikt när jag tappar saker. Men I love them. They are so good. Och de här, handen på hjärtat alltså. I would use these. Alltså, det här är liksom, det här är the OGs, the bra. I would never stop using them. Så är det. Vad är er absoluta favoritprodukt som ni bara köper om och om igen? Jag vill så gärna höra det i kommentarsfältet. Tycker ni om den här så gör det gärna till en serie. Jag har definitivt fler såna här små produkter att dela med mig av. Jag ser tre stycken bara framför mig som jag nu sitter och bara why? Varför tog jag inte med den? Men jag tänkte i alla fall att jag skulle göra en sån där the absolute best, alltså mina ultimata favoriter, för det är nog 1,5-2 år sedan som jag gjorde det sist, så jag skulle definitivt kunna tänka mig att göra det. Snyggt! Vi hörs! Tack för att ni tittade, glöm inte bort att prenumerera. Hejdå!